Hej bloggen, jag tänkte säga några ord till mina vänner för att jag orkar inte skriva det precis. Till Tova, Rebecka, ja ni vet vilka det är. Tova, Rebecka, Willem och Nina. Ni vet vilka det är, så ni behöver inte liksom. Jag vill säga att jag älskar det sjukt mycket. Och det är det bästa som kan hända en person. Jag kanske inte lärt känna er. Rebecka och Tova känner jag bäst om. Men de andra vet jag att de kommer att köpa sådana vänner man inte vill förlora. Så jag vill ha hela livet ut. Och det hoppas jag får. Älskar er så sjukt. Bra låt. Ja, och jag hoppas ni hörde vad jag sa. Men ni förstår att jag älskar er så sjukt mycket i alla fall. Och ser ni den här videon så puss på er.